Välkomna till en video på kanalen. Idag är det dags för den första FIFA 22-videon. Vi har gjort predictions tidigare, men det här är det första med ratings och sånt där också. FIFA får vi förhoppningsvis om drygt en vecka där någonstans. När det är early access, då får man 10 eller 20 timmarna gratis. Och sen veckan efter det så är det ju den veckan i FIFA 22 släpps. 50 timmar streamen kommer vara 1 oktober, start 18.00. Det kommer massa gäster, massa tävlingar, giveaways. Så passa på att kolla på streamen twitch.tv/Jevanders. Så kör vi igång 18.00 alltså. Jag kommer streama innan dess också, men 1 oktober, det är då 50 timmar streamen. Men ja, ratings och predictions tidigare. Vi ska vi kanske gå igenom lite grann vad vi gör för predictions och sen vad vi har fått för kort nu. Alla kort är inte släppta ännu, men i dagens video ska vi ta och kolla på väldigt mycket nya roliga ratings och många som chockar väldigt mycket. Och jag vet att du förmodligen redan har sett allt detta kring ratings, men alla kanske inte har gjort det. Och sen så får ni höra vad jag tycker om dessa betyg och sånt också. Men vill ni se mer FIFA 22 videos när det kommer fler ratings och andra saker, lämna en like på videon så jag vet att ni vill se det. Det första vi fick se var när EA gick ut med topp 22-spelarna. Gick de ut med på Twitter, och det är det första vi såg. Dagen efter så har de börjat släppa massa ratings hela tiden. Hela Chelsea, City, Milan, massa sånt där. Milan kom väldigt nyligen när jag spelade den här videon. Jag spelade detta på tisdag 13.39 klockan. Men topp 22, vi har någonting som chockar. Vi går och kollar, boom, här har vi topp 22-spelarna. Lionel Messi är högst ratad med 93. Han är faktiskt högerytter och inte centerforward som jag trodde. Så då kan man ha Neymar på vänsterkanten, Mbappé striker, Messi på högerkanten om man känner för det. Så Messi är högst ratad, som jag tycker faktiskt att han borde vara. Lewandowski är 92-ratad. Han har tagit kliv upp i ratingen och till och med gått förbi Cristiano Ronaldo, vilket är helt otroligt. Men Lewandowski förtjänar 92-rating, tycker jag absolut, framförallt efter säsongen han hade. Jag tycker att han är den spelaren som förtjänar Ballon d'Or detta året faktiskt. Jag tycker också att han behöver ha den där rating 92. Men att Cristiano Ronaldo går ner till 91 tycker jag är väldigt otroligt. Jag tycker att Ronaldo borde ha varit 92, samma som Lewandowski, och inte samma som De Bruyne, Mbappé, Neymar och Oblak. Cristiano Ronaldo är alltså på samma nivå som Oblak till exempel, som Mbappé, Neymar och De Bruyne. Jag tycker inte det, jag tycker Ronaldo är bättre än så. Så ja, jag är lite besviken att Ronaldo inte bara är 91 rated, men hans kort är fortfarande ruggigt bra. 87 pace det är. Han blivit lite långsam nu tror jag. Jag tror han hade 89 pace året innan, men han är där 91 rated. De Bruyne kort likadant sen tidigare. Mbappé 88 i skott, 97 snabbt, galet bra kort. Neymar likadant också som sen senast. Och Oblak tycker jag är en fantastiskt bra målvakt, men är han 91-ratad bra? Det vet jag inte. Men om vi går vidare, 90-ratad är Harry Kane, 90-ratad. Han har ju gått upp i rating. Om vi tar och kollar på min prediction som jag hade, så sa jag att jag vill att Harry Kane ska gå upp till 90-rating. Han var 88 tidigare. Jag satte 73 pace, 92 skott han fick, 70 pace, 91 i skott. Men jag hade rätt på att jag skulle ta upp han till 90-rating. Det var det han fick också. N'Golo Kanté fick en upgrade också. Jag tror han var 88, eller om han var 88 tidigare. Nu är han 90-ratad. Kortet är fortfarande riktigt bra. Riktigt stadsgum på planen. Neuer 90-rated fick en upgrade också. Tre stegen kvar 90. Jag vet inte riktigt varför, men han är kvar i alla fall. Och det här är våra toppspelare. Vi tar på nästa sida. Då kommer vi ha ännu mer gubbar. Mohamed Salah får en downgrade. Det tycker jag inte att han ska ha. Han ska ha 90 betyg om Kanté har det till exempel. Kanté är fantastiskt bra såklart, men Salah ska inte ha 89. Han ska ha fortsatt 90-rated tycker jag. Men ja, han blev downgraded till 89. Donnarumma 89 rated också. Benzema 89. Jag tycker att han också kan komma upp över 90-strecket kanske, med tanke på hur bra han var förra säsongen. Van Dijk downgrade, det fattar vi också. Kortet är fortfarande riktigt bra, 78 i pace. Kimmich upp till en 89, vilket jag tycker att han förtjänar från 88. Men Son är 89 rated. Jag tycker att han skulle få en upgrade, men jag tycker inte att man ska sätta Salah och Son på samma rating. Det tycker jag faktiskt inte. Son fantastiskt bra. Vi tar och kollar här vad jag gissade att Son skulle vara. Där var Höjberg. Det där, vi ska kolla. Son var 87 förra året. Jag gissade att han skulle bli 88. Han blev faktiskt 89, så det är fel på den faktiskt. Men ja, bra kort från Son. Det räcker också att den har 5-star skills, 5-star weak foot. Det kortet kommer helt galet i sådana fall. Alisson 89-rated, gått ner i rating. Courtois fortsatt, eller han är 89-rated nu. Casemiro 89, Ederson 89, Mané 89. Så Mané fick downgrade, vilket jag tycker är bra. Fortsatt bra kort också. Ederson fick en upgrade där också. Så ja, det där är topp 22-korten. Vad tycker ni om detta? Jag tycker framförallt att
Son och Salah inte ska ha samma rating. Salah ska vara 88 och nej, Son ska vara 88, Salah 89 eller till och med 90. Jag tycker Benzema ska vara 90 rated. Jag tycker att Cristiano Ronaldo ska vara 92 rated för att han ska inte ha samma rating som Mbappé och Neymar, De Bruyne och Oblak. Det tycker jag. Han ska vara 92 Ronaldo i mina ögon. Jag vill säga det, jag sa det Donnarumma som 87 rated istället för 85. Han blev då alltså 89 rated Donnarumma, så ett fel där också, men fortsatt rätt på Harry Kane i alla fall. Men nu ska vi ta och kolla på lite fler lite annorlunda spelare. Vi har många kort att gå igenom. Vi har till exempel Dortmunds, här har vi alla de korten där, guldratad och så vidare, det kommer säkert finnas fler kort som kommer ut och så vidare, men här har vi main-gubben. Alltså Dortmund här, Schultz 86 i pace, men vänsterback non-rare Mounier fick en downgrade med 5 ratings, Reina guld och Zagadou hits Dahoud. Men Bellingham är 79 ratad. Han är 79 ratad, om vi går in på footbin och kollar här, FIFA 21, Bellingham, tar vi och kollar på honom. Bellingham var 69 ratad förra året, men nu har han en 79 rating. Kortet ser bra ut, 75 pace, väldigt allround, en inform där, skottet boostar, alltså det är ett bra OP-kort. Vi har också Akanji där, 81 pace med mittback, 80 rated. Men nu kollar vi huvud, den högst rated i Dortmund, vi alla vet vem det är, och det är Erling Braut Haaland som har blivit 88 rated med 89 pace, 91 skott, 88 fysik. Han har också sin egen animation av spelet, hur han springer och sånt där, så det kort kan vara sjukt kul att se och kanske är jättebra också. Hummels 56 i pace, 86 rated fortsatt. Royce 85 rated, dock bara 73 i pace. Om vi tar och kollar här, Marco Royce lite snabbt, vad hade han? Han var 85 rated också, han hade 80 pace. Han har gått ner 7 stycken ratings i pacen, så det är ganska mycket, lite långsammare där. Guerrero vänsterback nu istället för vänster mitt. Witzel 83 rated, Emre Can är bra, stabilt kort. Torgan Hazard 82 rated, Brandt 81, Burki och Malen 80 rated, 90 pace, 79 skott. Så roliga kort. Haaland framförallt, fantastiskt bra kort. Hoppas att den är bra in-game också. Och lite här emellan då. Ja, vi har 3 nya ikoner som är confirmade. Jag vet inte hur många utav er som har koll på det, men i alla fall 3 nya ikoner. Casillas är en av dem. Det här är hans baby, mid och sen Primer som är 92 rated också. Kul att se Casillas, en målvakt som jag faktiskt växte upp med, så det som man har följt otroligt mycket VM, EM och sånt där. Så det är fantastiskt fin kille. Nästa gubbe är Cafu. Det här kortet ser bra ut. Hans baby har 89 pace, hans mid har 90 pace och Primer 92 pace. Lite vibbar med Carlos Alberto, alltså Capita, men ändå Cafu är Cafu. Han är en fin kille. Synd att han inte har någon mittbackskort eller något sånt där, om man har den här pacen liksom. Han är högerback i alla fall, så det blir kul att se hur momentskorten är sen, för de vet man inte hur de är. Sista gubben är jag faktiskt ganska taggad på, Robin van Persie, som har, ja men alltså, han har en otrolig fin vänsterslägga. Baby 87 pace, 89 skott, 90 dribbling. Mid 83 pace, 92 skott. Midden är inte bra, men primen 85 pace, 94 skott, 90 dribbling. Mycket beror på vad han har för weak foot, vad han har för skill mot sådana där kort, är det användbart. För 85 pace, 94 skott, han kan vara ganska skön på bollen, har jag en känsla av i alla fall. Kanske önskar att han var lite snabbare, men kul ikon som han har fått med. Vi sparar det bästa till sist, därför har vi Benfica just nu. Och Benfica har fått lite upgrades och grejer, men i alla fall så har den portugiska ligan otroligt bra starterkort. Om ni kör ett starterlag som är ganska billigt, så kommer den portugiska ligan vara riktigt bra. Vi tar Gonçalves här, han är non-rare, 85 pace, ändå mycket bra. Darwin 84 pace, också bra. Gedson där, 77 rated mittfältare. Allting över 70, väldigt stabil mittfältare. Tarapto har gått ner sig som fan. Vi har Valentino som inte är speciellt helton, ingenting mer än så. Framsidan, de första gubbarna, då har vi ganska många gubbar. Vi har Verissimo, 81 i pace, 80 defending, som en mittback. Bra starterkort där också. Börja Mario som kan vara skön på bollen, vet sen tidigare. Everton vänster mitt, 86 i pace. Vi har Pizzi som är mittfältare nu istället för en höger ytter eller vänster mitt, höger vänster mitt, jag kommer inte ihåg. Han var nog höger mitt tror jag. Inte så mycket pace kvar, men 75 i pace som är centimeter. Vi tar och kollar på Pizzi vad han hade under FIFA 21. 84 rated, höger mitt med 75. Han var ganska långsam då, men 84 rated. Nu är han, ska vi säga, 81 rated centimeter alltså. Jan Vertonghen fick upgrade i pacen till 76 i pace, vilket är bra. Rafa är fortsatt 94, eller han är 94 pace, han är höger mitt den här gången istället för vänster mitt. Grimaldos kort är bra, 82 rated med 87 i pace. Så ja, håll utkik på den portugiska linjen om du har billiga startskåd, hörrni. Vi ska kolla lite grann på Porto sen också. Och här har vi då Atletico Madrid. Ni kanske undrar också, varför jag gör inne på Batesons Twitter nu och tar fram bilderna. Han har lagt upp alla de här bilderna, det är väldigt lätt att kunna se allting som han har samlat ihop, så slipper jag leta och ha massa flikar uppe. Så tack så mycket Bateson för att du har repostat allting på din Twitter. Men här är Atletico Madrid. Det här
Laget har många bra spelare. Vi börjar som 79-rated. Cunha, 85 pace, 78 i skott. Jag hade för mig att han hade 5-star weakfoot också. Så det kan vara ett kort som är ganska bra i början där också. Brashalko, inget jättebra kort. Renalo, det är fortsatt likadan. Herrera likadan. De Pauls kort är bra. Gick alltså från Udinese va? 82-rated centimeter. Han har allting över 70. Otroligt skön på bollen. Mario Hermos likadant kort. Lemar likadant kort. Korea här! 83 rated striking, 85 pace, 83 i shooting. Jag tror han har 4-star skills. Han har 87 dribbling också. Det är också ett bra kort att ha i början. Kommer vara ganska dyrt tror jag. Säkert över en 20-30k säkert. Nästa gubbe då. Har vi här Joao Felix. Tråkigt kort igen. Han har gått upp i rating dock. Felipe 84. Savic 84. Faktiskt Carrasco 84. Fortsatt likadan. Trippier 84. Gemenes 84. Griezmann 85 rated. Det gick alltså ner 2 ratings det här året också. Från FIFA 20 till 21 gick ner från 89 till 87. Nu har han gått från 87 till 85 alltså. Sen har vi Kåke 85 rated. Han har allting över 70. Kanske lite mer pace. Men Marcos Llorente. Det här kortet kommer vara så otroligt beast alltså. Det kommer vara så bra. Det kommer vara så dyrt också. Men frågan är vilka skills han kommer att få. Men Marcos Llorente 86 rated. 88 pace. 80 skott. 81 pass. Alltså det är så bra allround. Så bra allround. Så har han 88 rated också. Oblak 91 rated. Det är Atletico Madrid det där alltså. Men uff vilka kort som finns. Och vi tar och kör sista nu som är på Batesons Twitter. Och det är kanske den roligaste för oss svenskar. Nej det kanske inte är. Men det är Milan i alla fall. Giroud, han har kvar sin pace. Han är fortsatt 39 pace. Fin kille, 79 rated, 80 shooting. Bakayoko över där. Vi har Diaz som blivit guld också. Vi har Tonali fortsatt likadan. Leao, vänster ytter 88 pace med guld nu. Castillo, 77 rated. Salamäkers 76 rated och så vidare. Inget intressant där. Men detta hörni, om vi kollar Magnan, nyvärv för säsongen, 84 rated. Kessis kort, 78 pace, 74 shooting. Alltså det kortade så bra. Tillsammans med Tio Hernandez som har 93 pace. Han är 84 rated, 82 fysik, bra kort. Men Zlatan Ibrahimovic har gått upp i rating. Han är 84 rated med 65 i pace. Zlatan har 65 i pace. Om vi jämför med FIFA 21 och vi tar hans vanliga 83 rated kort, så han har 52 i pace. Zlatan har gått upp i pace från 52 till 65. Han har 87 skott också. Så det där Zlatan, hoppas han får informs nu. Vi vet att det var mycket där med EA och Zlatan med informs och rättigheter och allt vad det är. Men det är helt otroligt. Sen har vi Kjär, klivit upp till 83 i rating. Romagnoli 82, Rebic 82, Florenzo 81. Men sen Tomori 79 rated med 82 pace. Vi har Kessi, Tio Hernandez, Maignan, Zlatan, Tomori. Milan kan ha bra och fina gubbar att använda den här säsongen alltså. Wow, så bra. Det ska också intressant att se vad Isak och vad Kulusevski får för ratings. Vi vet inte det riktigt än. Ja, och sen har vi Chelsea ratings. Jag vet inte om man kan, vi zoomar in lite grann. Där är det i alla fall. Chelsea har också släppt alla sina ratings. Jag är säkert partisk, men jag tycker att Chelsea-spelarna skulle ha lite högre rating om du frågar mig. Charoba, silver, Sarre också silver. Det är fattiga Loftus-Cheek i höger mitt nu. Silver hade som då blivit guld. Jag tycker inte han förtjänar mer än sådär. Ross Barkley borde kunna gått ner från 78. Marcus Alonso tycker jag ändå borde vara över 80. Och sen är kanske Shiny, han är en bra spelare. Kepa har gått ner som vi faktiskt trodde. Jag vet inte om jag hade med det i mina predictions. Men vi har Ziyech där. Rydiger, Mondy. Jag tror inte vi hade med oss Kepa någonting. Jag tror inte det. Nej. Men Christensen är endast 80 rated alltså. Han borde vara högre. Och framförallt så borde han vara lite snabbare med 65 pace. Men han är 80 rated. Rhys James 81 rated right wingback. Han är 80 pace den här gången. Vi har Chilwell som 82 rated left wingback. 76 pace. Pulisic är fortfarande likadant. Jag tycker Pulisic kanske skulle ha gått ner i rating 82 faktiskt. Jag tycker att han inte har varit så superbra för Chelsea. Azpilicueta är mittback nu. Alltså inte högerback. Han har gått ner i rating också. Eller? Är det jag som är helt utav cyklar? Om vi kollar på Azpilicueta, han var 84 rated, nu är han 83 rated. Jag vet inte hur Chelseas kapten har gått ner till det från att vinna Champions League och sådär. Det är märkligt, men han är 83 rated mittback. Nästa gubben, där har vi Saul, nyförvärvet från Atletico Madrid, gått från 84 till 82. Kan inte säga så mycket om det, jag har inte kollat jättemycket. Men Rydiger har fått upgraden som han förtjänar. Han var 81 förra året, nu är han 83 rated med 75 i pace. Var satt jag Ziyech någonstans? Vi har Ziyech där. Jag satte honom som 83 rated med 74 pace, han till och med ännu snabbare än så. Så han har fått upgrade. Jag har också rätt på den upgraden, vilket är otroligt härligt. Vi hade Ziyech också som jag sa att det skulle bli 83. Han blev alltså 84. Det är ganska märkligt, men det är otroligt. Men sen vi har i alla fall Kovacic 83, Mondy 83. Kanske ska vara lite högre, för Mondy fan är en riktigt bra målvakt. Det har vi sett i Champions League, i ligan överallt. Men han har fått en riktig upgrade. Man kan inte begära för mycket på bara en säsong. Han var 79, jag sa 82, han fick en 83. Jag tycker att det är rätt.
som sagt, bara en säsong. Man ska inte kunna boosta upp statsen allt för mycket bara en säsong liksom. 83, ja, det glädjer mig att den är det. Mycket, mycket bra. Mount 83 också. Jag tycker att han ska vara 84. Man fick 83. Jag gissade på 84 rating. Havertz 84, Timo Werner gått ner till 84, Thiago Silva 85, Jorginho 85, Lukaku 88 ratar. Jag tycker väl kanske att Jorginho, ja, för sig 85 är en bra, gick från 83 till 85 faktiskt, så den är faktiskt helt okej. Jag ska ta och kolla här hur mina ratings gick. Jag sa Mount skulle bli 84, han blev 83. Ganska dåliga stats på Mount, 74 pace, 79 skott, dribbling sådär. Ah, men det är okej, okay, det är okej, okay. Ingenting över 80 och sådär. Havertz sa att skulle gå ner till 84, det gjorde han också, vi har rätt på den. Werner sa också ner till 84, det gjorde han också, så vi har rätt på den också. Så det, vi har ganska bra koll på Chelsea-gummarna där. Men ja, vad tycker ni om Chelseas rating? Är de bra eller är de dåliga? Så det är väl de färdiga bilderna jag har med alla raters och sånt där. Men vi är inne på Footbin, ni kan också gå in och kolla där, för Footbin lägger in alla de kommande eller de senaste FIFA 22 rates som kommer ut och sådär också. Men om vi tar och kollar nu då, lite mer gubbar, more new players. Vi kollade igenom hela Atletico Madrid, vi har kollat igenom hela Milan också. Men här har vi Manchester City. De hade en hel video på sin YouTube-kanal där Kevin De Bruyne och Foden satt och reagerade på ratings och sådär också. Det var väldigt kul att kolla på, men vi tar och kollar Bernardo Silva, 86 rated, bra dribbling som vanligt. Han har dock gått ner en rating, blivit cam också. Laporte 86 rated här också, ser vi där, gått ner i rating. Han är spansk nu. Rodrigo 86 har gått upp, Fernandinho var mittback nu, han CDM. Gabriel Jesus här, 83 rated också. Kortet har bara 84 pace den här gången. Om vi jämför Jesus från förra året så är det väl inte ett lika bra kort. Om vi tar och kollar där, då hade han 85 i pace och sen 82 i skott. Han har fortfarande samma rating, men han har mycket, eller han har sämre stats har han, vilket är lite tråkigt. Men så är det. Fortfarande användbar kort. Ferran Torres och 2 rated, Sisenko 80, Ake och 78. Vi kommer återkomma till mer City snart, för de ligger inte i ordning här. Jag vet inte riktigt varför. Vi tar och kollar de intressanta korten i alla fall. Det är det vi ska ta och göra. Här har vi Porto som jag pratade om, som hade bra kort. Wendel, ett bra kort att ha i början. Men en som sticker ut väldigt mycket, vi kan se honom här just nu, det är Pepe. Pepe, vi alla vet vem han är. Han har 80 pace på sitt kort. Det är det snabbaste Pepe-kortet han någonsin har haft. Och han fyller 39 eller vad fan det var. Hans pace nu är lika snabb som hans Timo Tisens kort. Så jag säger det, portugiska ligan, där har ni en bra liga när vi kör mycket starterskåd, hörrni. Det kan jag lova er. Det finns väldigt, väldigt mycket. Men om vi tar och kollar Inter då, de som vann ligan, vad har de för ratings? Ja, de har Korea som är en nyförvärv i alla fall. Ett bra starterkort, faktiskt 84 pace, 75 skott. Om man har forward skills, ett bra starterkort. 100%. Dumfries har gått hit också, han har blivit 82 rated. Lite långsam dock, men det är absolut ett användbart kort. I början i alla fall. Väldigt stark. Vi har Brozovic 84, De Frey 85. Men var ska vi se vart den där lilla rackaren är? Han som är mest mycket. Ja, det var nog De Frey. De Frey har 72 pace. Jag trodde han hade en riktig boost. Men okej, okay. De Frey 85 rated i alla fall. Det är ett bra kort. Lautaro Martins 85 rated också. Likadant kort i alla år typ. Faktiskt. Jag har inte sett mycket att säga om Inter tyvärr. Eriksen 82, Dzeko 83. Men vi tar och hoppar vidare. Där är vi Benfica. Vi kollat igenom. Här har vi lite mer City som vi kikade på. Hakan Çalhanoğlu också 82 rated där, vilket är spännande. Men lite City. Kyle Walker. Det var ju en bild på Twitter. Ska ta fram den. Den här bilden. Eller inte på Twitter. Den var på Manchester City stat revealen. Då var det Kyle Walker så här. Och det var så här, De Bruyne reaktion och Fodens reaktion. Hon var helt otrolig. Men 78 pace. Jag själv kollade på videon och tänkte bara, nej, skärp er. Här är kortet egentligen 92 i pace. De trollade lite grann bara. Så Kyle Walker har fortsatt likadant kort som han hade förra året. Fortsatt lika bra, ska vi säga. 92 pace och sådär. Så det är intressant det. Men något som är kul att se att Phil Foden har blivit 84 rated med mycket användbart kort. 84 pace, 78 skott, 87 dribbling. Ska bli intressant att se mycket dribbling, mycket skills han får där också. Sterling fortsatt 88, Maris 86 rated. Jean Cancelos kort är bra, 86 rated. Titta på detta. Väldigt bra allround. Fick en riktig upgrade där också. Vi har lite Manchester, eller vi har lite Real Madrid. Eden Hazard går ner till 85 i rating. Jag förstår det. Tråkigt att se såklart, men han är 85 rated det här året. Finns väldigt mycket. Alltså, det finns så mycket att gå igenom. Mondy är fortsatt 83 rated. Valverdes kort är riktigt bra. 83 rated med 86 i pace, 77. Alltså det här kortet är riktigt bra. Framförallt i början. Så Valverde, ja, det är bra kort. Kommer vara väldigt tydligt i början också. Gareth Bale 82 rated endast just nu. Vilket är tråkigt, är över Ronaldo igen. Det är lite Dortmund här och så vidare. Loftus-Cheek, David Alaba 84 rated och lite sånt där. Men jag tror vi har gått igenom typ det viktigaste och det mesta, tror jag. Alphonso Davies 82 rated den också. Fortsatt lika snabb. Vi har Eder Militao här som har bra kort.
Där har vi den. Och jag, just det, The Fry trodde jag skulle få pace upgrade. Det var Skriniar som fick pace upgrade, som har 80 i pace. Skriniar i Inter. Vi bara tar och kollar varför jag reagerar på det där. Skriniar, om vi kollar på hans kort förra året, den hade 69 pace, nu har han 80 pace. Så det är ett helt otroligt upgrade på det här kortet för Skriniar. Vilket är kul att se såklart. Men ja, det var väl det. Lite rörigt kanske. Jag hoppas att ni har följt med och hängt med ganska mycket ändå. Det är ju lättare att sagt med de här färdiga bilderna där det står hur lagen ser ut och sånt där också. Och jag har inte kollat igenom alla spelare som är släppta än, för då ska vi sitta här tills imorgon. Men till exempel Camavinga är släppt i Real Madrid, har ganska bra kort också och så vidare. Så ja, det var det. Hoppas du tyckte att det var kul. Men ni ser mer rating-videos när det kommer fler ratings också, får ni skriva det i kommentarerna så att jag vet det. Nu ska jag tagga igång ännu mer för 50 timmars streamen och sen också för FIFA 22. Så stort tack för att du kollade med videon, så syns vi nästa. Du maskin, för så bra, så hörs vi sen. Hejdå!